Rubbe! Idag så tänker vi för Anton. Vi tänker vlogga. Vlogga Anton. Vi har Anton där. Vi skriver boken. Den här. Vi har 8 ställen vi ska till. Kan du rabbla upp att vi ska till dem? Ja. Släpp. Så, tack. Nu i alla fall så har vi då för första ställen går på eller vi läser gärna går på stan. Var ska vi gå och vad ska vi handla? Ett Kix Foundation Lexil. Alltså hon har ett kort. Men sluta för henne. Jag är förkyld. Jag utgör ganska mycket. Och då blir jag väldigt torr. Så hon tänker köpa foundation. Och jag vill ha Lexil. En andra är Stadium. Och där ska vi köpa skor och Mila. Ja, och hon har också som Abu. Så att hon hon har också skor och Signe. Är det vår kompis? Och den tredje är Glitter. Och där ska vi köpa skal till hennes mobil. Så vi ser om och kanske något mer om jag hittar någonting. Ja. På 4 ska vi till Kubus och köpa kläder. 5 ska vi på H&M och köpa kläder. Det är inte säkert att du köper någonting. Vi kollar. Och ser om det finns någonting. Och så 6 är olja, smink och kläder. 7 är Hemköp, dricka. 8 är Teknikmagasin. Men sluta! Och där vi ska bara kolla. Vi ska bara kolla. No. Men alltså. Men i alla fall så har vi inte jättemycket ström med mobil. Så därför ska vi ladda den. Så. Vi sitter och åker. Hej! Jag ramlade. Alltså ni ska. Det är ska in på tåren och testa på. Om jag tror så kanske vi ska till stan. Vi ska till stan, men vi kommer inte gå på alla de där ställena som vi sa. Bara Kubus Stadium. Kanske Glitter och Kix. Ja. Bara gå till min arm också. Och så ska du gå till stan här. Ja, men vi ska snart åka. Men vi syns då vi har upp så. Så där, nu har vi fixat bort det mesta. Så nu ska vi åka i bilen. Kolla, jag har snudd den här borta. Det är lite pinsamt att filma på stan, men... Ja. Man får tåla det. Man får tåla det man måste. Förresten, grattis Bianca. Du fyller år idag. Ja. När vi lägger upp den här. Jag åker rulltrappan. Det är Stadium. Stadium, andra. Vad ser du visa det där? Vi ska köpa skor åt Mila. Vänta. Det är för att Milas pappa är lite ont i ryggen så han kan inte gå snabbt. Därför kan vi inte föra alla affärer som vi sa i början. Jag vill inte filma på någon annan heller. Så. Man vill liksom bara filma sig själv. Vi kan filma nu.
Vi ska prova de här vissa. Men jag ska gå och gänga till. Jag har så. Fast, alltså inte glansigt här. Som jag köpte förra året. Jag tror inte jag kommer använda dem så mycket för de är så mycket skatser. Jag kan bara ha dem länge. Mm. Japp. Eller inte jag. Hon ska ta på sig dem. Pappa. Nej, han är snäll. Även fast hon inte ryggen så är han snäll. Varför skulle jag bara, även fast hon inte ryggen så är han snäll. Cakes. Jag tänker jag köpa kanske en foundation, men mamma måste ju kolla hudtonen och sånt. Det är jag inte bra på. Men jag kollar lite. Jag hittar inte så mycket. Jag tror inte jag ska köpa någonting. Det är så mycket sint nu. Alltså det ser helt korkat ut. Men jag har köpt den här på Cakes. Och iOS. Det är en sån här runda. Ja. Vi bara kollar här. Vi ska inte köpa den. Inte jag i alla fall. Det var en sån här rosa. Nej. Och den luktade ingenting. Men det var några som typ hade använt den. Typ tryckte in fingret i den. Men hallå, det är ju så här prov. Det är ju så här prov. Men alltså jag skulle aldrig vilja låna ut min. Nej, men alltså de har varit bort den. Alltså butiken är uppe. Vi ska se på det. Här. Vi är på det. Det här kan vi ge till Olle. Vi köper det och ge till Olle. Ja. En prank. Mm. Har du pengar? Ja, ja. Ja, bra. Pappa, vi ska köpa så. Tjena! Hej! Hej! Hej. Syrran är här då! Vi tänker pranka Oliver. Bra! Vad är det i? Typ karameller. Som smakar... Peppar. Jag ska bara kolla som min pojke. Här är jag, Olan! Ja, jag kommer snart. Vad kul att se er! Är läget bra? Mm. Ni får oss på stan för att köpa någonting som ni kan pranka någon. Mm. Bra idé! Mm. Det var en bra idé. Vilmer då, hur går det med alla sporter då? Så vi köpte den här på Lekos. Det är så här pepparkarameller. Dessutom har den godisar men det smakar peppar. Så då ska vi ge det till Oliver. Först tänker hon ge den till Oliver så öppnar hon nöter. Sen tänker hon ge den till mig. Fast hon tänker inte äta den. Hon ska bara öppna efter. För att ta till Oliver inte visst tänka och så tar jag den. Vi behöver inte öppna, vi kan bara försöka. Mm. Som att vi typ skriver spelhåll. Mm. Ja. Jag Snack. Jag rekommenderar såna här.
Vi kommer vlogga. Kom. Vänta, mina skor. Emilia ska sova över hos mig. Nu är vi och ska packa till Emilia för att hon ska ta med. Men hon ska sova över hos mig. Nej. Emilia ska följa med hem och sova hos mig. Och då, så det blir två vloggar. En imorgon och en idag. Ja. Så ni vet det. Det är lite ett och det är två. Mm. För vi ska också fixa längre än 15 minuter. Men då är det också så här att vår... Vi kommer ju ta med hur mycket minne som helst. Nej, vi pluppar. Åh gud. Sådär. Men vi är på väg hem till mig. Vi är snart framme. Vi är... Ni som bor i Moliden ser väl det här, eller? För vi ska göra en video om man bor. Eller, typ. Om man bor. Okej, snart är jag framme. Jag säger. Och ett, två, ett. Blåa huset. Då ser jag. Nu, ett, två, tre. Nu är vi framme. Vänta. Nu kommer den. Där är mitt. Ett, två, tre. Ett, två, tre! Sådär. Nu ska vi fixa på datorn så att vi verifierar så att kontot. Så att vi kan lägga upp videos som är längre än 15 minuter. För jag tror att den här vloggen blir längre än 15 minuter. Så nu ska vi fixa det. Och länka Millis, Emilias och Emilias kanal beskrivningen på vår förra video. Mila, kom! Abo mina. Abo! Jag har lite på locket så det börjar. Nu kommer Abo. Jag köpte vi sina Olof. Ja, men ja. Alltså på stan var det så här Olof och Nemo. De var typ utklädda och typ Anna. Och fick man godis här. Verkligen. De var skitgoda. Här är mitt godis. Äta nu! Det kommer att Vi kunde visa oss, men vi har det på film. När vi köpte det. Vi träffar Jonas. Alltså smakar det mycket pappa. Ja, men du gillar ju starkt. Då är det ganska fet. Vi ska ge den här till honom. Är det till pappa? Pappa gillar också starkt. Oliver får också. Varför åt jag ändå? Jag rapar. Jag kunde få smakta våra grejer så kan vi gå upp. Förresten så sa vi förra vina absolut igen. Så shout out till den som kommenterade först. Och det skulle såklart den här göra. Shout out till honom här. Och han. Ja, bara vad. Har du att säga? Mila, pussade du? Nej. Du bara... Nej. Okej. Okay. Jag ramlade ner. Nu tänker vi ut och kolla posten för att vi ska hämta ett paket. Om det har kommit. Så vi ska gå ut och kolla det. Vi har släckt hela huset. Men... Ja. Så, och sen ska vi bara gå in och käka lite godis och redigera och sånt. Så vi får följa med hem till och hämta på sen. Ställer er här. Ställer er. Och så kommer jag bara ställa er. Kolla vad ganska. Vi är så kylade på någon godis.
Vadå? Vi måste ha varan nu. För att vi bara ställde dem där. Va? Vi ska hämta posten. Ja, vi ska gå ut. Okej. Så tar jag YouTube. Trixie! Kom Trixie! Okej, nu har ni Trixie komma då. Den stannar den ju bara. Och men om du är fast den, då stannar den för evigt. Om du tills man är borta alltså. Du stannar ju bara för evigt. Hej Trixie. Hej. Vill du vara med på YouTube? Det är vänta. Stanna. Det är min bubba. Ja, det är inte min. Ja, jag ser. Hennes. Hon heter Freja. Vi kan gå här för att vi inte kan ha. Nej, vi går här. Det... Mila, kolla hästen nu. Oj. Det har smält. Var den på den där? Ja. Jag hade fuskat lite. Oj, den här är ju bara ramlat ner. Tyglarna. Ni fattar inte vad vi menar för vi vloggar inte om det, men. Alltså, sen... Alltså det är inte så himla mörkt ändå. Klockan. För vi ska ju höra lite sommartid ikväll. Oh my god! Oj, hon kissar! Nej, jag ska inte filma för det. Oh, vad fiser du? Men oj. Alltså så där, det går ganska lång tid nu att liksom gå till posten bara. Alltså det är så tufft. Jag tror inte det finns någon post. Åh oh, jag kan. Alltså pranken gick i hyfsat. Håller vi gick ju bra. Om, alltså jag vet inte om det finns med i klippet så finns det med om det inte finns med. Så finns inte mer för att han ville kanske inte och kanske vill han. Men sen Viggo, på Viggo. Alltså det gick ju piss. Han tyckte den var god. Han bara, vad köpte den? Vi bara på leklus. Han bara, oj jag måste köpa fler. Man bara. Så har resten av posten också. Sådär. Det hade kommit. Ska jag ta det där eller? Ja. Nu går vi den här vägen. Vi gick där. Det är typ stigen som vi går när vi går till bussen. Och så nu går vi upp här. För det är egentligen den riktiga. Vägen till vårt hus. Jag tycker det är kul att se så här. Där är världen. Och på slå. Det är ändå ganska mörkt. Vi kan ha på blixt. Vänta, det kanske inte dörs. Det är ju vår hund. Inte min. My house. Welcome to my house. Bego. Bego. Va? Okej. Okay. Oh. Sen ska vi bara äta godis och... Det här paketet kan vi öppna imorgon och filma då. Och så ska vi göra en video imorgon också med Abu. Ja, det är två videor imorgon. Och två idag liksom. Imorgon fyller Bianca år. Nej, det är tre videor imorgon för att vi vloggar ju också imorgon då. Okej. Men seriöst, jag får klocka upp det här så.
Sen ska vi också städa på rummet. Vi ska städa på mitt rum. För att jag har liksom inte städat, så det går inte så över. Så. Vi kan hämta godis. Marcus och Martinus. Bara. Förutom bodycolli. Bodycolli. Där och där. Och sen en ananas. De med popcorn. De. Marcus Martinus. Jag har fått att det är plå. Ja, men det behöver ni inte bry er om. När jag låg och sov i Luleå, då så lyste de i mörker. Vi har borstat tänderna allt. Vi ska byta om nu så. Oj, vart är vi? Vänta. Ja, så här för då.